Sigurd Viktor. Sigurd Viktor, kom. Från Sigurd Johan, byggnationen fram till skåp B16, slut, kom. Tornet får rudolf 32 landa. Rudolf 32, det är klart till final. 106, styrkelig 1013. Vinden vänster är 30, styrka 15, du har returit. Landat 36. Rudolf 32, fram och 1, vänta. Rudolf 32, kolom 8. Flygvapnet behöver för att kunna lösa sina uppgifter samband mellan och inom sina förband, på marken och i luften, och med andra enheter inom totalförsvaret. Roten Rudolf 03, starta sydost. Åby, roten Rudolf 03, starta sydost. Startroten Rudolf 03, roten sydost. Roten Rudolf 03, start sydost. Roten Rudolf 03, start sydost. Start mot sydost. 2.35, roten Rudolf 03 och Rudolf 53. David Kvintus uppfattat, kom. Högsta elberedskap, kom. Flygbasen med alla dess verksamhetsgrenar. Utan samband skulle den inte fungera. Det är klargöringschefen meddelar att roten 3122 ska upp i högsta snarast. Klargöringschefen från Bibo, roten 3122 ska upp i högsta snarast. Det är sett roten 3122 med förare. Boxeras upp till fram och med. Ja, det tar 5 minuter. Det är fint. Tack. Meddela värn 12 att roten 2231 är på väg ifrån övergång och ska in i högsta snarast. Uppfattat. Ligger på glidbanan, obetydligt till vänster om grundlinjen, långsamt närmare. Kommer in mot grundlinjen från vänster, avstånd 1 kilometer på grundlinjen, du övertar för landningen till utrullning av. Strömmen av meddelanden påverkar oavbrutet verksamheten i flygvapnet. Och vi ska här ge några exempel på hur detta samband är uppbyggt och hur det fungerar. Sambandstjänsten uppdelas i signaltjänst, här representerad av flygbasens sambandscentral. Här signalskyddstjänst, som bland annat innebär att ett meddelandes innehåll kan behöva döljas för obehöriga. Och ordonnanstjänst, här som stafett med motorcykel och sambandsflyg.
Sambandet kan utgöras av direkta teleförbindelser, som exempelvis när det gäller att knyta ihop en stridsledare med hans vapensystem. Radarn ger honom en ström av information. För att bäst utnyttja denna, medan den är aktuell, måste han kunna ge order till sina flygplan i luften, antingen genom tal eller genom datasändning på radio. För meddelanden som inte behöver nå adressaten omedelbart använder man så kallat förmedlat samband. Detta kan, som exemplet visar, innebära att meddelandet passerar flera olika sambandscentraler på sin väg till adressaten. Följ pilarna. En enkel form av förmedlat samband är telefonsamtalet som går genom en växel, automatisk eller betjänad av en växeltelefonist. För att sambandet ska fungera tillfredsställande måste fyra grundkrav uppfyllas. Idealet är att informationsflödet mellan A och B ska kunna fortgå obehindrat och i nödvändig omfattning. Kapaciteten, det första kravet, påverkas av olika faktorer, till exempel antalet förbindelser. Sambandsmöjligheten anpassas efter vad A och B har för uppgifter. Kapaciteten påverkas också av antalet mellanliggande förmedlingspunkter, till exempel telefonväxlar, militära eller civila. Minskad kapacitet kan förorsakas av tekniska störningar eller yttre påverkan, exempelvis motståndarens verksamhet. Ett annat grundkrav är snabbhet. Kapacitet och snabbhet är egenskaper som berör varandra. Genom automatisk dataöverföring förmedlar man stor informationsmängd per tidsenhet. Den ungefärliga skillnaden på en direktförbindelse mellan automatisk data och tal ser vi här. Ett motsvarande exempel, fast det här är frågan om förmedlad trafik. Här jämförs fjärrskrift och telefoni. I den förmedlade trafiken har man också möjlighet att påverka snabbheten genom att ge vissa meddelanden företrädesrätt. Avsändaren bestämmer när meddelandet senast ska vara framme. Inom den luftoperativa verksamheten rör vi oss ofta med korta tidsmarginaler. Det kan gälla sekunder, vilket innebär att informationen måste nå adressaten medan den är aktuell. Ett meddelande som kommer aningen för sent kan få såna här följder. Exempel: ett försenat eller uteblivet meddelande leder till nedskjutning av eget flyg. Det tredje grundkravet är tillförlitlighet. Ett meddelande ska nå adressaten utan förvanskningar. Följande faktorer kan påverka tillförlitligheten: signalförbindelsernas och materielens tekniska kvalitet, känslighet för störningar. Att radio kan störas, det vet vi alla. För att begränsa verkningarna kan man skydda förbindelsen på olika sätt, som vi här inte ska gå närmare in på. Åtgärderna symboliseras så här. Även trådförbindelser kan bli utsatta för störningar. Sambandsmedlen har olika sårbarhet vid vapeninsats. Radioförbindelser kan störas, som bekant. Luftledningar kan utsättas för sabotage, till exempel. Och naturligtvis kan detsamma hända med en jordkabel. Lärdomen av bilden är att man bör ha alternativa sambandsmedel för viktiga funktioner. Personalens färdighet och kunskaper påverkar tillförlitligheten. Det är viktigt att man placerar rätt man på rätt plats inom sambandscentralen. Den här mannen är väl lämpad för tjänsten i fjärrskriftstationen.
Men den här borde fått en annan uppgift. Kravet på färdighet och kunskaper gäller även annan personal som betjänar ett sambandsmedel, i det här fallet en telefon. Till sist det fjärde huvudkravet, sekretess. I vissa fall är det nödvändigt att för obehöriga hemlighålla texten i ett meddelande. För att göra detta överför man klartexten till kryptotext. Därmed har vi redovisat de fyra grundkraven. Nu går vi över till att redogöra för de sambandsmedel som används. Naturligtvis utnyttjar vi trådens möjligheter. Huvuddelen av den förmedlade trafiken, liksom direktförbindelserna, går över Televerkets nät. Men därutöver har flygvapnet egna kablar. När flygplan kör på marken eller när de befinner sig i luften kan de endast nås per radio. Mellan olika markenheter finns även radioförbindelser, såväl stationära som rörliga. För de olika funktionerna används olika frekvensområden eller våglängder som i sin tur kräver antenner av olika slag. Radiovågor kan i princip riktas från en punkt till en annan. Radiolänkförbindelser bygger på detta förhållande och utnyttjas på samma sätt som tråd. Systemet är emellertid mindre känsligt för motståndarens åtgärder. Flygvapnet opererar över hela landet. För att kunna leda den luftoperativa verksamheten behöver vi samband inom alla delar av landet och mellan dem. För att säkra detta samband har, som vi nu ska visa, skilda förbindelsenät byggts upp. Krigsmaktens fjärrskriftsnät är ett trådnät som är landsomfattande och gemensamt för hela totalförsvaret. Det finns huvud- och undercentraler. Låt oss titta på en huvudcentral. Nätet är uppbyggt så att undercentralerna har förbindelse med huvudcentralen och med varandra. De små ringarna föreställer anslutna abonnenter. Så har vi det luftoperativa radionätet som i huvudsak är uppbyggt för flygvapnets behov. Det är också landsomfattande. Nätet har en huvudstation och ett antal understationer. Trafikförmedlingen sker på radio genom fjärrskrift och telegrafi. I princip ser nätet ut så här. De två nät som vi nu har sett har samtrafik med varandra. Det finns abonnenter som är anslutna till båda näten, till exempel en flygbas. Arrangemanget ger möjlighet att snabbt avveckla trafiken och erbjuder dessutom alternativa vägar vid stockningar, skador och så vidare. Ännu ett landsomfattande nät är gemensamt för totalförsvaret, nämligen försvarets fasta radiolänknät. Det är uppbyggt av knut. Och relästationer. Som vi ser ger nätet abonnenterna möjlighet att nå varandra på olika vägar. Landet är uppdelat i ett antal luftförsvarssektorer.
Inom varje sektor finns en ledningscentral, LFC. För att kunna leda luftförsvaret och vårt attackflyg har vi ett speciellt nät som kallas luftoperativa telefon- och datanätet. Där finns både tråd och radiolänk. Vi tittar lite närmare på en sektor och dess luftförsvarscentral, LFC. Roten Rudolf 03 startar sydost. Inom sektorn finns radarstationer för luftbevakning. Radarn kompletteras av optiska luftbevakningsstationer, LS. För att överföra rapporterna till LFC behövs samband. Som vi ser går vissa rapporter direkt till LFC. Andra passerar radargruppcentraler, RGC. Där de sovras. Efter 32 styr 330, fienden i norr, höjd 1500. Och luftförsvarsgruppcentraler, LGC, där en liknande sovring sker. Rapporter som kommer in till LFC kan vara avgörande för vilken vapeninsats som ska göras. Stridsledningen väljer mellan luftvärnsrobot, jaktflyg, eller eldrörsluftvärn. Vidare får såväl militära förband, här ett marint, som övriga enheten inom totalförsvaret orienteringar om luftläget, så kallad LUFOR. Civilförsvarets huvudcentraler, HC, får underlag för flyglarm. HB, flyglarm. Har man valt att sätta in jaktflyg mot fienden, stridsleds jakten per radio. All denna verksamhet kräver naturligtvis ett omfattande samband över vad vi kallar sektors-, telefon- och datanät. Här ser vi principen. Signaldisciplinen kräver att man följer fastställda anvisningar. Bland annat undviks privatsamtal, en regel som det ofta syndas emot. Ja, hej Pelle, det är Andreas. Hur mår du? Fint. Jo du Pelle, chefen tänker titta ner till er imorgon. Han flyger själv och beräknas landa 09.30. Ja, och stannar väl en 3-4 timmar så ni får nog räkna med lunch. Vad sa du? Semestern? Jo, strålande. Ja, verkligen. Ja, vi gjorde en biltur så ner till kontinenten. Ja, här var frugan och jag och ungarna. Du, Pelle. Vi ska som du vet övergå till samma system som ni. Ja, och chefen vill i första hand tala med er baschef och med intendenten. De är väl hemma? Okej, hörru du, då bekräftar jag det per fjärrskrift. Hur långt är han? Jo, till Bologna. Ja, just det. Spaghetti bolognese. Originalversionen. Ja, det gick hem fint och sångarna det. Ja, så låg vi utanför Venedig och bada. På Lido. Ja, jag är ganska brun faktiskt. Och sen hem förstår du över Schweiz, Alperna. Ja, det är klart bilen skulle krångla. Kylvattnet kokar ju där. Tålde väl inte höjderna. Ja, sen när vi kom till Frankfurt förstår du. Ja, nej, Frankfurt am Main. Ja, just det. Där blev ju Lillputt sjuk, så då. Ja, fick snuva och hög feber, 39,6. Ja, och kallade på doktorn det. 3 dagar extra i Frankfurt. 60 mark om dygnet. Så det var ju inte sol och sommar hela resan precis inte. Nej, just det. Ja, vi säger det. Tack så bra. Hej, hej. Hej.
Se på tidsmarkeringen. De vita sektorerna visar den tid då förbindelsen varit upptagen av tjänstesamtal. Under den övriga tiden spärrades den av privatsamtal. I det föregående samtalet var själva meddelandet klart ohemligt. Men nu ska vi se. Kom ihåg att det är du som bestämmer sekretessgraden, inte sambandspersonalen. Det finns 4 sekretessgrader att välja mellan. Och det gäller att välja rätt. Sekretessgrader, ja. En 4. Vad betyder den? Ja, men då behöver meddelandet inte alls döljas för obehöriga. Nå, men 3 då? Jo, innehållet ska döljas, men inte längre än 6 timmar. 2. Ja, där ska innehållet döljas längre än 6 timmar. Och 1. På meddelandeblocket står det så här: mycket starkt skydd mot obehörig insyn används för uppgift som antingen endast får delges en mycket begränsad del personer, har mycket högt underrättelsevärde eller har underrättelsevärde under lång tid, år. Var det här rätt sekretessgrad? Meddelandet ska härifrån och dit. Men låt oss se, vad använder de för signalmedel i det här fallet? Radio, kanske? Ja, radiovågorna är minsann inte så väldresserade att de stannar vid rikets gränser. Anta nu att det finns något som inte bör komma till obehörigas öron. Obehörigas signalspaningsfartyg till exempel, med en massa nyfikna antenner ombord. Men om nu meddelandet går på tråd istället för på radio, kan det vara säkrare det? Ja, knappast. Också en sån förbindelse kan kontrolleras av obehöriga. Nå minsann, förmågan till eftertanke är en underbar tillgång, inte minst när det gäller att utnyttja sambandsmedlen. Det är endast innehållet i meddelandet som anger vilken sekretessgrad som ska användas. Så den här 4 får nu bli en 2 istället. Kapten Bengtsson. Ja, det här är överstelöjtnant Gråberg från bas underhållsavdelningen. Jag skulle vilja veta det exakta läget på samtliga flygplan. Ja, överstelöjtnant, med den uppgiften kan jag inte lämna omedelbart. Vi undersöker saken först och återkommer. Jaha, men det är bråttom med det. Ja. Ja, det kände jag inte igen riktigt. Exakt.
koppla mig till LFC. Kari. Har ni någon överstelöjtnant Gråberg på bas underhållsavdelningen? Ja, överstelöjtnant Gråberg, Måling. Ja, Gråberg. I flygvapnets olika vapensystem har signalmedlen en betydande funktion. Därför är det ett krav att var och en helt behärskar de egna sambandsmedlen och vet hur de påverkar arbetsuppgiften. Sigurd Johan, byggnationen fram till skåp B16, slut, kom. Uppfattat. Tornet får Rudolf 32 landa. Rudolf 32, det är klart till final. Uppfattat. Strömmen av meddelanden påverkar oavbrutet verksamheten i flygvapnet. Och vi ska här ge några exempel på hur detta samband är uppbyggt och hur det fungerar. Sambandstjänsten uppdelas i signaltjänst, här representerad av flygbasens sambandscentral. Det är sett, roten 3122 med förare, boxeras upp till fram och med. Ja, det tar 5 minuter. Det är fint. Tack. Meddela värn 12. Att roten 2231 är på väg ifrån Ögång och ska in i högsta snarast. Uppfattat. Avstånd 2 ligger på glidbanan. Obetydligt till vänster om grundlinjen, långsamt närmare. Kommer in mot grundlinjen från vänster. Avstånd 1 kilometer på grundlinjen. Du övertar för landningen till utrullning av. Den vänster är 30, cirka 15 grader och tydligt. Rudolf 32 landat 36. Rudolf 32 landat 36. Rudolf 32, fram och 1, värn 12. Rudolf 32, kolumn 8. Flygvapnet behöver för att kunna lösa sina uppgifter samband mellan och inom sina förband, på marken och i luften, och med andra enheter inom totalförsvaret. Roten Rudolf 03, starta sydost. Åby, roten Rudolf 03, starta sydost. Startorten, Rudolf 03, sydost. Roten, Rudolf 03, start, sydost. Roten, Rudolf 03, start, sydost. Start mot sydost. 2.35.
Roten, Rudolf 03 och Rudolf 53. David Kvintus, uppfattat. Kom. Högsta elberedskap. Kom. Flygbasen med alla dess verksamhetsgrenar. Utan samband skulle den inte fungera. Klargöringschefen meddelar att roten 3122 ska upp i högsta snarast. Klargöringschefen från Vigo, rotor 3122.